Det här avsnittet har jag låtit kalla för examen. Det var alltså skidexamen. Vi gjorde en film med 10 övningar som vi tyckte att de skulle klara sig av. Eller vi var ju lite snäll. De började klara 8 av 10. De fick missa på 2. Vi kanske kommer att förstå varför. Och för att det här skulle bli på riktigt så såg vi till att alla övningar var perfekt gjorda. Därför kunde vi inte ha med Stigove som visar, om man säger så. Inget ont sagt om Stigove. Men ni kanske förstår när ni ser vilka övningar det var. De är inte så alldeles så enkel allihopa. Mina första skidhemsminnen, de är från 1986 och ett Österrike-läger.